Lite mer boktips, och jag tänkte berätta om författaren Helga Maria Johansson. Vet du vad vi känner henne under för namn då? Ja, det är Moa Martinsson. Hennes starkaste lust är att hon återskapar ett stycke byggd historia. Berättar om svårigheterna när industrierna i städerna behövde arbetskraft. Moas egna erfarenheter speglar hennes skrivande. På 20- och 30-talet så var hon den enda kvinnliga proletärförfattaren. Hon debuterade sent, vid 43 års ålder, 1933. Året efter så var Moa på Sovjetunionens första författarkongress i Moskva. Ur boken Mor gifter sig började med: jag minns så väl den dagen mor gifter sig. Denna enkla mening, i den ligger en enorm fräckhet som vi idag inte kan förstå vidden av. På 30-talet var det helt enkelt oanständigt att utan passande skamkänslor deklarera att man var född utom äktenskapet. Moa vet på pricken vad hon gör, för hon vill med sina böcker täcka in samhällets vita fläckar. Vad sa då kritikerna? De var chockade över boken. Moas obeskrivliga berättarbegåvning, optimismen i eländet erkändes. Men innehållet skyggade kritikerna för. Det står: läse sig av bildad allmänhet som nattlektyr kan ju onda drömmar, varna kritikerna. Eller dras med i vådan av detta, kanske få en annan samhällssyn på kuppen. Tidningen Idun, som hade många författares första alster, tog avstånd. För med så mycket sammanträngd gråhet, elände, ynkedom och trasor, det kan knappast ens livet själv prestera. Och om så vore, ska vi be att få slippa höra om det. Moas språk var folkets levande språk. Hon använde dialektala uttryck i kombination med lyrik, prosa, skarpt och drastiskt formulerande och massor med ironi. Hennes språk var oefterhärmligt och spänstig i sin stil. Hennes böcker känns moderna fast de skrevs för över 100 år sedan. Det är en bedrift. Idag förundras jag över den kraft som den oskolade, isolerade, socialt förtryckta arbetarhustrun visade i sin vilja att föra fram sina åsikter och bli hörd och läst. Hur blev Helga Maria Moa? Moas mamma var 19 och ogift piga. Moa lämnades hos morföräldrarna som levde i ett förfallet soldattorp, och där fick Moa vara i 5 år. Mamma var under tiden i Norrköping på industrijobb, och Norrköping hade de i Sverige sämsta bostäderna och de mest sanitära förhållandena. Det var absolut sämst. Så modern gifte sig och tog med sig Moa till Norrköping. Styrfadern hade ett häftigt tumör, stort spritbegär, lönen sövs ofta bort och familjen flyttade ofta. Varannan månad eller efter ett par veckor. Så ni förstår att Moas skolgång blev ju ytterst oregelbunden. Men trots det, när hon gick ut efter 6 år, så hade hon utmärkta betyg. Och redan som 12-åring så började Moa skriva dikter. 1906, när Moa var 16 år, så gick hon på restaurangskolan i Stockholm och arbetade därefter i 3 år som kallskänka i Mellansverige. Moas föräldrar bodde i Ösmo på Södertörn. Moa kommer dit och blir som 19 år förtjust i en 10 år äldre man, stilig, häftig tumör och starkt spritbegär.
Hon blev gravid som 19 år och flyttar in på torpet i Johannelund i Solunda. Så på 5 år så föder Moa 5 söner. Hon är alltså 24 år och 5-barnsmor. Det näst sista barnet födde hon i sin ensamhet. 1914 så börjar Moa intressera sig för politik och läser alla tidningar hon kan komma över. Första världskriget drabbade familjen hårt med arbetslöshet, brist på mat. Men Moa, hon var uppfinningsrik, odlade på en åker, fiskade och satte ut fällor. 1922 så fick Moa in en insändare i Arbetet. Tidningen hade en kvinnosida. Där Moa bidrog med synpunkter på arbetarkvinnans svåra lott. Där mötte Moa Elsie Ottesen Jensen som uppmuntrade Moa till att skriva roman. Samma år så gifte sig Moa med fadern till hennes 5 barn. 2 år senare så blev Moa invald i kommunfullmäktige i Sorunda. När hon skrev i tidskriften Tidevarje tog hon till sig signaturen Moa. Hon skrev om situationerna för arbetande kvinnor. Tidevarvet var de frisinnade feministernas tidning och redaktören hette Elin Wägner. 1925 så går 2 av Moas yngsta barn genom isen vid torpet i Johannelund. Moa höll på att bli vansinnig av sorg. Skrivandet blev ett sätt att överleva. Och nu så skrev Moa för fler tidningar. 1927 så besöker Moa Arbetarkurirens redaktion och där mötte hon luffarpoeten Harry Martinsson. Året efter så spränger sig Moas make till döds. En vän ordnade så Moa fick komma till Fågelstads kvinnohögskola. Elin Wägner var en av grundarna där. Så Elin hjälper Moa till en skrivmaskinskurs och så startar hon med sin första bok, Kvinnor och äppelträd. Den blev publicerad först 1933 av Bonniers förlag. Harry Mattesson får höra att Moa är änka. Och han fick komma till torpet en sommar för att skriva en diktsamling. Moa och Harry samarbetar över språket. Året efter så gifter sig Harry och Moa. Och Johannelund blir en mötesplats för unga författare. Harry fann lugn, trygghet och kärlek. Han fick allt han behövde för att utvecklas som författare. I gengäld så älskade han Moa med en ömhet och en fantasi som hon aldrig tidigare upplevt. I spänningen mellan deras starka temperament och svåra livsöden så skrevs där stor historia. Boken om kvinnor och äppelträd ges ut när Moa är 43 år. Debuten väckte ju stor uppmärksamhet med Moas realistiska språk och de sexuella frispråkigheten i boken. 39 så tog Harry värvning. Flera gånger så lämnade han Moa för att slippa delta i konflikterna i hemmet. Året efter tog de ett skilsmässa. Och vill man läsa mer om äktenskapet deras så skildrade vännen Ivar Lo-Johansson det i boken Tröskeln. Moa stannade kvar på torpet i 55 år. Och torpet står i samma skikt som vid Moas död. Nu är det Moas vänners sällskap som sköter om det. Moa gav ut sin sista bok Hemligheten när hon var 69 år. Då hade hon haft 26 år av aktivt författarskap och skrivit 20 böcker. Och om henne har 2 böcker skrivits. 1974 blev boken Rågvakt film. 1979 blev Mor gifter sig tv-serie. Och 1986
så blev Moas liv en spelfilm. Om jag inte alldeles fel ute så tror jag Maj Wechselmann har gjort en film om Moa förra året. Så tips är, låna de där 20 böckerna på biblioteket och lär dig känna Moa och hennes vackra språk.